Hej. Vi har ja, vi har precis ätit lunch. Och Noah hittade en av kolorna som mamma la i frysen. Jag vet inte varför hon gjorde det. Den har i alla fall svunnat upp. Blivit helt så här. Ja, jätte. Så vi bara, åh vad gott det hade varit med fryst kola. Så vi bestämde oss för att klippa upp burken. Jag har slängt den, men vi bestämde oss för att klippa upp den. Runt så här. Och ja, vi fick, nu har vi typ ätit halva här, men jag måste inte så mycket. Jag kan ta upp den. Så. Sitter vi så här hackar. Jätteskönt för halsen. Ja, jag börjar må lite bättre nu. Men jag ser ut, jag är väldigt lätt fortfarande. Och som ni hör på min röst så är det ju, ja, ett tag kvar innan den är tillbaka. Fast idag är den tillbaka mer än vad den brukar. För jag kunde inte prata alls igår. Ja, jag tror vi får avsluta nu för den börjar försvinna. Ni får ha det så bra. Hej då. Puss, puss.